god kväll någon gång på sommaren. Då när sommaren är som bäst. Då när sommaren är jävligt god. Och hon dansade med morfar. Hon svängde på röva med den lurviga gubben. Som hon gillar allra bäst. Han är okej. Hennes morfar satt och nynna. Morfar var asfull. På en sommarmelodi. En sommarmelodi, det är samma. Det är samma. Plötsligt spratt det till i gubben. Han hade Parkinsons. PK. Han blev ung. Och han blev ung. Nej, du måste, han blev ung. Han fyllde 50. Ja. Och han blev fri. Han blev frisläppt. Ja, du skulle sett din mormor. Du skulle sett din farmor. Hon var lika grann som du. Ja, hon var snygg som fan. När hon dansade i gräset. När hon, ja, tog sig själv på gräset. Klockan är på tonen. Lika dans som du gör nu. Ja, precis. Hennes hår var blekt av solen. Hon hade extensions på. Hennes mun av smuts och brun. Och hon hade herpes som hängde jättelångt ner. Hörnerherpesen som hade spridit sig. Den klassiska hörnerherpesen som hade tagit fart på den gamla kärringen. Okej. Hon var ljuv, liksom en lilja. Hon hade rökt på i 4 dagar. En kärlek, den var som glöd. Hon hade en vepergrill.